Nåja. Klockan slår, nu är det dags. All bekymmer försvinner strax. Bästa båt för kropp och själ. 4 väggar i träpanel. För din vårvärme lika bra. Ja, häll på vattnet med rongono. Tick, tick, tack, hur länge orkar du? 90 grader, vi är nästan där. Perkele, Eva på värma jär. Sveitin lackar, ja. 1, 2, 3, sauna. Vi ska vara vastu, om och upp och släppa oss stress idag. Vastubröder är vi som gräver 100 grader noja. Bara vastu, hängta på så säg din vara yr. Bara vastu, jo. Sauna. Bara vastu, bara vastu, bara vastu, bara vastu, bara vastu, bara vastu, bara vastu. Vi ska bara